Hej hej, det här är Simon Arnstedt och det här är min sommarhälsning. Jag befinner mig ute på Skokloster slott, ett av mina absoluta favoritslott i hela världen. Det är ett vitt sagoslott som ligger på en udde eller halvö i Mälaren, en timmes bilfärd ungefär från Stockholm. Man kan också åka båt hit, det passerade precis en ångbåt. Det blåser väldigt mycket här idag. Jag åker ofta hit, mest om jag ska vara ärlig för att sitta i kaféet. De har fantastiska bakverk här. Eller så knallar jag omkring i museishoppen, eller så går jag runt och fantiserar om hur det var här på den tiden när det levde människor här i vackra klänningar och intrigerade i korridorerna. Man kan gå jättefina visningar här. Finns även särskilda visningar för barn. Eller så kan man bara komma hit och picknicka och sitta och titta ut över vattnet. Jag tänkte läsa jättemycket böcker i sommar. Jag har hört att man blir både smart och snygg av det. Så det är mina sommarplaner. Jag hoppas att ni får en jättefin sommar och att ni är snälla mot varandra. Hej då!